Okej, så välkomna tillbaka till en annan dag i Stockholm. Jag hoppas allt är bra med er. Jag mår bra. För det mesta, jag håller på att bli en aning sjuk. Det är lite jobbigt. Speciellt på teatern då. Men fan, vi kämpar på. Idag, i alla fall, så ska jag träffa två kompisar och vi ska bara hitta på en massa roliga saker som vanligt. Och såklart så får ni följa med och se vad som händer. Och kolla på den här söta rackaren. Jag hittade en bild på min, eller våran kanin här, mest min lilla systers. Eller det är inte våran kanin längre, hon har flyttat tyvärr. Världens söta plutt, jag vet inte om ni ser. Där igen, kolla på henne. I alla fall, nu är det så att min kompis har åkt i förväg och är redan i Flemingsberg som är liksom en timme bort för mig. Så det är nog dags för mig att sticka. Men jag tänker inte sticka på det vanliga sättet. Utan först så ska vi bara skaffa oss lite utrustning. Såja, det är lite kyligt ute. Eller det kommer bli lite kyligt på kvällen. Så jag tänkte att lite värme kan vara bra med. I alla fall, nu är det dags att sticka. Men vi ska inte göra det på det vanliga viset. Utan vi ska använda lite så, det som vi kallar magi. Ja, okej. Hej, är ni med? Är ni redo för det här? Kolla, bara solen bara ger mig energi. 3, 2, 1. Okej, som ni såg så tog jag en lite snabbare väg till Oscar här. Men ja, jag skrämde skiten ur dem i alla fall. Vet. I alla fall, nu ska vi träffa vår andra kompis och köra lite Yahtzee. Så varför inte bara b-rolla lite Yahtzee? Vi har spelat klart vår Yahtzee nu och jag vann såklart. 3 Yahtzees i rad fick jag. Så de andra de orkade inte ens spela klart. Men nu ska vi träffa Filip och så ska vi ta några öl. Eller någon öl. Jag är inte så sugen på så mycket öl idag. Så får vi b-rolla lite öl också. Det blir kul. Varför inte? Ja, nu ska vi träffa Filip. Så...